Ja, Boga, vad är det för bil? Vad sa du? Vad är Bro, det vad för var det bil? Som sprängdes? Den är faktiskt någonting, eller? Susuro tror jag den hette. Bro, det var Rizabs nya låt. Får låna, eller? Vilken banger, Susu. Eller? Nej, nej, nej. Fattar ni? Vad fan hände i radion? Fattar ingenting. Bra, vet inte. Bro, hur mår din herre här? Ben! Jävlar vad det där lät. Sven! Det är ni som puttar mig! Hur tussar det här? Stanna! Alltså, jag är bara... Vi plockar en och en och en. Droppa den här jävlarna! De ska alltså slita sig ur värdetransporten. Hur fan gick det där? Det här är inte så jävla bra. Det här är tvärdåligt är det. Hur var status på H1? 30 sekunder. Jag behöver assistans i värdetransporten. De håller på att preja ner kollegorna från bergen och lyfter upp våra bilar med krokar och skit. Brukar vi stått på er? Åh nej! Jag fastnade i dörren. Jag buggade fast i dörren så den flög iväg alltså. Jag buggade fast i dörren så jag flög iväg alltså. Oh my fucking god. Alltså han ville att jag... OS! Skacke, vad är det vi har? Skottlossning nere vid Elvira. En man neutraliserad. Parkera här då, kolla vad fan det är. Sven! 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 Hur fan tänker du där? Skit på vädret också. Vad fan är det här då? Då drar han fingret. Oh my fuck. Åh, tråkigt. Burlens pizzeria. Tjena, har han lyftet? ABO! Nej, vi har inte öppet, kärring! Vi har inte öppet! Det är tjockt stängt just nu! Bror, pizzeria stängt! Wallahi, jag hjälper dig imorgon! Ha det bra! Okej, okay. Samma, hej! Hej då, habibi! Han vill ha pizza, jag håller på att dö! Vill ha pizza? Han vill ha pizza, bror! Sätt dig, sätt dig! Jalla! In, sätt dig! Nej! Jag skiter inte ben. Du kör som en... Duckar jag. Ja men, åk nu bara. Bror! Bror! Vad händer? Nej, han åker. Aggi! Nej! Vad gör du? Hur dälig kan du vara? Ut mot... Ner mot Sander, jag står precis efter... Nu kommer han! Nu dör jag! Han dör! Så kockat in. Nej, dumme jobbet. Timme dumme jobbet in. Vad
fan gör du? Den här jävla sussen ringde mig. Hon frågade om jag ville ligga och rasgarva och sa till henne att hon var äckligt. Wow, shit! Och får vi polis i huvudet? Ja, här! Woho! Här! Är det ju jag som kör för fan? Visst det? Just nu vettågående, vi kör med gamla mekonomen. Vi är bakom den bilen vi såg förut som vi trodde kunde vara dem. Vi är bakom det. Vettågående, med gamla försäkringskassan. Wow, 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 wow. Här. Aj! Asså. Oh my god! Oh my god! Jag tränar på att köra. Fan, du har alltid kunnat köra bil. Jag vill gärna hålla oss på vägen också. Nu jävla håll i! Nu tar vi! Nu tar Jag kommer inte göra någonting, bror. Du hör ju vad Abdi säger, de har letat gans, bror. Okej, vi ställer, vi bestämmer en plats då. Vi, alltså, bror! Lyssna! Nej, hör! Bror! Du är tyst nu, bror! Du är tyst nu! Vi ska inte möta dem. Vi ska anal-sexa dem. När ingen ser. Ingen, du. Vi ska inte, bror. Det här, du. Jag sa du, somliga straffar, Gud. Enast. Vad betyder det? Ja, alltså du hotar mig nyss, och sen så ramlar du. Somliga straffar Gud genast. Aha, yani karma. Mhm. Precis. Ja, hej då. Nej, vem är det som jävlas? Kom med. XC17, bilen är möte där. Kolla. Ja, ja. Oh, han är jag. En gärningsman fortfarande där inne, kom. Jag har bekräftat två skuldekollegor här. Jag behöver sättningar ner dem. Ja, jag är med. Åh, oh, jävlar! De hoppar ner på motorvägen där, kom. Vill ha spikmatter på båda infarterna, kom. Skojar du henne? Åh, vilken tur att lampan var där. Vi har ingen viss öde detta nu, kom. Saxen istället. Ja. Vad är det för på mig? Albino saxen är han. Så det ser ut som att du är liksom, det ser ut som att du har tentaklar i huvudet. Jag har ju inte börjat kränk, alltså, är det någon du känner eller? Nej, det är ju frugan. Aha, ja, det märks. Hej, klart, va, ursäkta va? Saxen. Nu ropar de på dig. Döds. Nej, jag menar inte så, jag tänker att de försöker hjälpa dig. Sorry. Nej, jag menar inte så överhuvudtaget. Jag tror säkert att du är stor nog. Åh, stor nog för att förstöra dig. Jag går nu, hej då. Bror, du har förstört dig. Det låter. Hejsan, vad håller du på med just nu? Jag står på motelltaket. Du står på motelltaket? Har du möjlighet att komma in till polismyndigheten omedelbart? Vadå då? Jag misstänker att du är utsatt för brott här. Jag är utsatt för brott? Ja, på ett sätt eller ett annat. Jag vill att du kommer in till stationen omedelbart. När kan du vara där? Ja, men... Kan jag hämta honom med en annan bil? Får se om han är där. Kan vi komma och hämta dig? Ska du hämta mig? Ja. Ja, det ser bra ut nu faktiskt. Ja, vad bra. Vi hämtar dig nu då. Hej. Ja, men god kväll. Vem pratar du med telefon då? Aha, ja, just det. Du kan kliva ur bilen här och passageraren, du kan också kliva ur och så kan du gå mot min andra kollega. Så, och så kan du lägga dig på marken. Lägg dig på marken. Så, kryp in mot staketet. Det var staket. Eller alltså mot... Fan vad gött.
Jag sitter kvar i bilen. Jag känner som bara, jag har snott biljäveln. Det är en jävla skitbil. Jag kommer inte komma iväg med helvetet alltså. Ja, vad fan du vill med den. Släng en böter på mig. Ja, du har snott bilen, säger du. Jag skiter i alltså. Du ska inte testa det. Fan! Ja, då får du gå härifrån. Ja, jag har bilen där uppe. Så jag, ja.